Oj, nu ser han riktigt arg ut. Tyst! Hur gjorde du för att få honom sådär? Där kommer deras skall på honom. Så utmanan och titta på honom, så blev väl drog han igång av det att du såg och titta. Ja. Plus att jag sa skall. Tyst! Kan han bli snäll också? Ja, det är han. Hallå, hej! Nu blir han lite uppjagad. Vad heter han? Kurre. Hej, Kurre! Hej, hej, vågar man klappa dig? Varför har polisen hundar? Deras, framförallt tycker jag deras näsa, hundnäsan, är ovärderlig. Det finns inget instrument som är så bra som en hundnäsa. Och jag brukar ta jämförelsen att hundens luktsinne är som en fotbollsplan och människan som ett frimärke. Aha. Då har man fått ett litet begrepp om hur det fungerar. Vad krävs av en riktigt bra polishund? Den ska vara mentalt stark. Man gör ju en väldigt noggrann test på dem innan vi tar dem i tjänst. Och tyvärr är det svårt att hitta bra hundar, men det finns, det gör det. Men de är jättesvåra att få tag i. Vilka hundraser är de vanligaste? Det är schäfer och malinois som är absolut de vanligaste. Och malinois är... Det är en belgisk vallhund som är snarlik schäfern. Hur mycket tränar ni hundarna? Det är schemalagd träning på jobbet har vi 6 timmar i veckan. Och det är det lydnad som vi kör. Det är absolut det viktigaste och grundläggande i allt vad vi håller på med. Sen kommer skyddet, spår, sök, allt. Liksom det är en evig träning. Är det cirkus eller har de blivit skadade? Ja, filmen. Nu har man färgkommit. Nu vill vi se hur det går till när hundarna jobbar. Ja, det ska vi få se. Vi har arrangerat en brottsplats in i ett omklädningsrum där det har skett en våldtäkt. Okej. Okay. Så kommer hundpatrullen Mats och Dorts hit och ska genomföra ett kriminalsök. Och vad ska hunden söka efter då? Det är sperma eller blod. Han är ivrig. Han vill in och söka så fort som möjligt. Det här besteckningen sätter jag på honom för att han ska veta vad han ska söka efter. Och nu är det då blod eller sperma som vi främst letar efter. Och för att inte han ska göra illa sig på eventuella föremål som ligger här inne, så kommer jag gå igenom rum för rum själv först. Okay. Och se så att inte han skär upp sina tassar på glasflaskan eller något annat. Så då får han sitta kvar, så går jag in och tittar först. Ibland får jag följa med honom och visa exakt vad jag vill att han ska söka också. Där, men nu har du placerat ut då sperma, blod. Ja, blod har vi lagt ut den här gången då. Var får ni det ifrån? Det får vi ta från oss själva. Eller så får vi, förut fick vi från blodbanker och sånt. Men sperman är absolut svårt att få tag på. Den får vi bara ta från egna ledet, om man säger så. Jaha, så det är poliser då som bidrar med det? Ja, bidrar med det. Nej. Vi har försökt med den från spermabanken, men den är alldeles för ren och tvättad, så den går inte att köra på. Okay. Den luktar inte som sperma gör. Ja, han hittar någonting här. Så nu ska jag försöka ta hand om hunden innan han förstör någonting. För nu kommer teknikerna fram och så får de ta hand om det han eventuellt har hittat här. Men han markerar så här att han lägger sig ner och skäller? Han lägger sig ner och skäller och sen så skäller han tittandes mot där han känner den här doften då. Och hur lång tid tar det att utbilda honom? Ja, det är från olika hundar till hundar, men jag tror aldrig de blir fullärda. Så jag håller på att fortfarande utbilda honom. Men vi har hållit på med det här nu i, jag tror att det är 4 år. Så det tar tid. Men... det går alltid att förbättra. Men själva inlärningen på ämnena tror jag går ganska fort om man gör det rätt. Säg nu att ni fått reda på att det finns en gärningsman här i närheten. Vad gör ni då? Då hämtar vi en patrullhund. Så kommer vi att söka eller spåra upp gärningsman. Okej. Okay. Har du lust att hänga med så får du pröva vad gärningsman kan vilja. Jag? Ja. Kom igen nu. Oj, okej. Okay. Här har vi lite skyddsgrejer som du får ta på dig. Det här är grejer det. Åh! Åh, hej! Åh! Vi får se om det går att lura den här hunden. Jag lämnar några spår efter dig. Woo!
Och nu, Micke, ser de spåra efter Camilla, som jag tror sprang i den här riktningen. Så lycka till. Tack så. Eller sänder hunden. Vill du slåss, va? Vill du slåss, va? Vilken kille. Nu känner han sig inte så kaxig. Får man hjälp att komma upp? Oj. Ja, vad säger du om det? Jag förstår att du var lite smårädd där. Jaså? De är ju tränade att hugga mot armen där han högg. Men det är inte så kul att ha 30-40 kilo chefer som sliter i. Nej, det blev ett litet blåmärke faktiskt. Ja, det ska det ju bli. Va? Men hade du inte haft skyddsdräkten så hade det nog blivit betydligt värre. Ja. Vi har faktiskt bjudit in en betydligt beskedligare hund hit till studion. Fredrik Bergström är narkotikahundförare. Välkommen hit. Tack så mycket. Du får presentera din hund själv. Det här är då Bea. Hon är 6 år gammal och av rasen engelsk springer spaniel. Och hon är utbildad narkotikasökhund. Mm. Och vi har ju lagt ut lite amfetamin och hash här i lokalen. Så att, det är väl bara för Bea att börja jobba då? Ja. Bea, är hon döpt efter justitieministern eller? Det kan hon inte. Det tror jag inte. Hon var inte justitieminister då. Ser det går. Hur går det till det här då? Nu har jag sagt åt henne att hon ska börja söka här och leta. Och då använder hon sitt utomordentliga luktsinne. Luktar och söker efter någonting som hon är lärd att hon ska visa för mig. Är just den här rasen Springer Spaniel extra lämpad för att söka efter narkotika? Springer spaniel eller retriever, eller spanlar eller retrieverar är väl de vanligaste raserna när det gäller renodlade sökhundar. Ja. Ja, hon är noggrann här. Hon är jättenoggrann. Vad är det för uppdrag ni brukar? Jaha, du Leif. Ja, men det är väl gamla doft. Nej, men. Nu markerar hon faktiskt här, Leif. Ja, men vad kan det bero på? Jag vet inte. Har du någonting? Om jag skulle ha något på med någonting här. Vad är det som jag inte vet? Nej. Här ligger det en bit hasch, Leif. Det är min studioprilla där. Kan du förklara det? Nej, det är väldigt svårt faktiskt. Jag tror att någon i redaktionen har lagt den där för att genera mig. Ja, du skulle aldrig ha sånt där på dig. Nej, faktiskt inte. Det är många år sedan. Det var inte så att du blev nervös nu när hunden kom hit? Jo, ohyggligt nervös blev jag naturligtvis. Men nu är det ju så med speciellt oskyldiga människor att de blir ännu mer nervösa. vi får ta det senare. Men hon markerar så här genom att sätta sig alltså? Hon sätter sig ner och så tittar hon på den här platsen där det här ligger. Ja. Och på mig? Ja, på dig. Ja, just. Ja. Du får fortsätta. Det finns nog mer här inne. Ja, vi fortsätter här borta. Här. Och gick raka vägen till dig alltså? Ja, roligt. Ja. Det är inte första gången som sånt där har hänt. Vad är det för jobb ni brukar bli kallade på? Narkotikahundarna, de används ju i det brottsutredande arbetet. Alltså man husransakningar i bostäder, lokaler, söker utomhus. I Stockholm gjordes det drygt 1000 hundsök efter narkotika eller skjutvapen förra året. Mm. Hur små mängder kan man hitta? De kan hitta väldigt små mängder, bara små korn alltså. Nu. Nu har hon hittat någonting här igen. Ja. Och då sätter hon sig sådär? Då sitter hon sådär och så visar hon mig vart det ligger någonstans. Ja. Får jag gå fram och titta här?
Och här har vi en påse med pulver i. Det var ju inte bra. Den tar jag hand om. Och det var? Det här är amfetamin. Ja. Loss. Ja, ganska bra jobbat. Jo, men jag hade föredragit att bli biten i armen. Inte att det sitter en springerspann eller tittar anklagande på mig. Så. Hela Sveriges tv-publik kan se detta. Det vänder jag mig emot. Jag är givetvis helt oskyldig. Ja, det var ju utplacerat här. Naturligtvis var det. Men den här Bea, hon har tidigare varit en bombhund. Hon har tidigare varit bombhund i ungefär 4 år. Och då utbildar man ju hunden att söka efter sprängämnen. Ja. Men med anledning av att jag har bytt arbetsinriktning så har hon då fått omskola sig och är numera narkotikahund. Men när hon sökte efter sprängämnen, kan du ta exempel på jobben ni hade då? Bombhundarna, de används ju dels i det brottsutredande arbetet som narkotikahundar där man har misstänkta personer som kan ha innehav sprängämnen, men även bombhot eller i det rent förebyggande arbetet som vi brukar kalla säkerhetsundersökningar inför statsbesök eller andra arrangemang. Hon fick jobba inför kronprinsessbröllopet i somras? Ja, i somras när det var det kungliga bröllopet så var det ju väldigt mycket sådana här förebyggande sök. Mm. Och sen vad jag förstår så ska hon också lära sig att söka efter sedlar. Ja, förutom narkotika så är hon ju då utbildad på att söka efter skjutvapen. Men nu så i vår här så kommer vi att börja lära dem att leta efter sedlar. Det är nytt? Det är helt nytt. Man har gjort försök på det i Sverige här och funnit att det har fungerat väldigt bra.